Likaså när man anlade Öresundsbron så hade man problem för man visste icke var den svenska och danska gränsen skulle gå. Och vi lämnade in ett förslag att vi på Foteviken ville gärna bygga en borg på Pepperholmen och därifrån kontrollera handeln och trafiken mellan Sverige och där. Vi fick aldrig svar på det brevet.